Ja, Magnus Olsson, bakom dig, bakom det här övergångsstället, så ser vi en cykelbana och bredvid är en gångbana, och gångbanan är ju inte skottad. Varför är det så här? Ja, vi tycker detta är extremt märkligt att man inte kan klara av det. När man ändå är ute och skottar och man sandar och man saltar, så kan man inte ens ta bägge banorna samtidigt här. Och vi har ju blivit uppmärksamma detta från flera olika Malmöbor på flera olika platser i Malmö. Bland annat vid en hållplats ute i Limhamn som heter Dragörkajen. Där vi dessutom ser en äldre pensionär i det här fallet med sin rollator. Som då måste gå med rollatorn där cyklar normalt sett passerar, för att det då är snö där man ska kunna gå på gångbanan helt enkelt. Det begriper ju alla att det är ju farligt för den här pensionären i det här fallet att vara där. För det kan komma cyklar eller sådana lådcyklar snabbt som kanske i värsta fall kör på honom. Så det här måste ju åtgärdas och lösas helt enkelt. Men hur prioriterar egentligen kommunen snöröjningen? Ja, för det första vill jag säga att vi har ju förstått när vi tittar på det här att det är ju det är en riktig röra i det rent organisatoriska. Det är olika förvaltningar inblandade i detta som då ska ha någon form av samverkan och samarbete, kontakt med varandra. Det innebär ju framförallt när det blir den här typen av akuta lägen att det i sig faktiskt är ett problem. Själva organiseringen och struktureringen kring detta. Man har ju tre prioriteringsområden då, vad vi har förstått. Den första då är såklart för samhällsviktiga funktioner, kollektivtrafik, räddningstjänst, och sen har man då den andra prioriteringen som då är kopplat till större bostadsgator och så vidare. Och sen är det då prioritet 3, och det är ju då allt annat skulle man kunna säga. Det är väl kanske det som också berör de flesta då när det kommer fram i den här i snön så att säga. Så det är också en del av detta som vi vill titta vidare på, för att vi ser ju nu när det blir den här typen av situationer att man är inte förberedd rent strukturellt och rent organisatoriskt för att lösa det här. Det är för många kockar inblandade i detta, och det är en del av problematiken också som vi ser det. Vad ska SD göra nu då? Ja, det vi vill göra är ju såklart först och främst att man i högre grad också prioriterar gångvägar, och framförallt där de då ligger gångväg och cykelväg bredvid varandra. Alltså vi får inte ihop det. Det blir en del av det här förslaget nu som vi tänker lägga i tekniska nämnden.